Ratio, escrivi teta po O. F prim et om f of x, escrivi teta. Alika met 3 e upetil fem x. So f prim x. Ari 3 multiplicer me fem. Multiplicer me e upetil fem x. Da blir det 15 e 5 upetil fem x. Så f prim 1 blir det 15 e upetil 5 x upp. Närme värde blir det 15 shift ln upetil 5. Så får jag ungefär 2226. 5,2 om ni vill skriva. Men ungefär är det. B. Vad är vår f av x? Är det 11 e upphöjt till negativ 0,3x. Hoppas jag att det är det. Och så har vi f prim x är lika med 11 multiplicera med negativ 0,3 e upphöjt till negativ 0,3 x. Så har vi 11 multiplicera med 3 är 33. Så är det negativ. Men vi har en decimal så det blir 3,3 e upphöjt till negativ 0,3 x. Så f prim x. Vi skulle leta efter m f prim 4. Så har vi negativ 33. Nej, 3,3 förlåt, inte 33. E upphöjt till 0,3 multiplicerar med 4. Så får vi negativ 3,3. E upphöjt till, det var negativ fortfarande, negativ där, negativ där. Så negativ 1,2. Det är exakt, ungefär, eller närmare värde, har vi negativ 3,3, shift ln, negativ 1,2. Blir det 0, det är negativ 0,99, negativ 1, ungefär. C. Jag gör så. Så jag ser där. F av x. Är lika med 6. E upphöjt till x dividerar med 2. X halv. Halv x säger man kanske. F prim. X är 6 multiplicerar med en halv. Därför det finns en halv där. E upphöjt till x. En halv av x. Så har vi 3. Det här betyder 3. E upphöjt till x. Det där med 2. F prim av x. F prim x. Så f prim. En tredjedel nu. Så har vi 3. Oj, vad har hänt nu? En penna kanske tycker att han har jobbat för mycket. En tredjedel. En tredjedel. Nu är det där med 2. Så har vi. Det exakta nu då. Är 3. E upphöjt till en tredjedel. Nu är det där med 2. Så där, där vi multiplicerar vi med en halv istället. Så får vi 3. E upphöjt till en sjättedel blir det. Och det är närmare värde blir det 3 shift ln. Och sen en dividerar med 3 med parenteser skulle jag göra om det jag som är ny. Så 3,54 fick jag det ungefär. Här i den här som jag har skrivit ungefär negativ 1. Egentligen den som jag fick är negativ 0,99394 egentligen den som jag fick. Och är en bok har de skrivit
negativ 0,994. Men det är ungefär ett som jag sa. Men det är viktigt för dem hur många decimaler för din lärare som är kanske lite petig. Så de får väl berätta hur många decimaler vill ni. Vill de att ni ska avrunda. Om det är helt tal så det är okej med negativ 1.